dagens perspektiv. Jag tycker det är roligt att få leka med tanken att vi kan få, liksom, få olika perspektiv på en och samma sak. I söndags när jag predikade så kom det en strof i mitt huvud ifrån Thomas Ledins sång Lika hopplöst förälskad nu som då. Och då ville jag liksom säga det att Gud är hopplöst förälskad, men han är ju inte hopplös, naturligtvis inte. Men den strofen ligger där. Den här sången har för mig talat många gånger om Guds kärlek. Den inleds ju så här, den här sången. Hej, det är jag som hör av mig. Ja, jag kunde inte låta bli. Är du förvånad över att höra min röst igen? Vem Thomas Ledin har i tanken när han skriver de straferna, det vet ju inte jag. Men om jag får bryta perspektivet lite grann och tänka att det är Guds röst. Hej, det är jag som hör av mig igen. Jag kunde inte låta bli. Är du förvånad över att höra min röst igen? Och vad är det den rösten säger? Guds röst till dig idag. Jo, det är att han säger, jag är lika hopplöst förälskad nu som då. Jag har samma glödande känslor. Det är bara så. Tänk när Jesus han, innan skapelsens morgon, säger sitt ja till Fadern. Jag är beredd. Jag är beredd att gå hela vägen. Och när han i våndan i Getsemane trädgård, han sitter och våndas och ångest så att han svettas blod. Och han ber, Fader, om det är möjligt, låt denna bägare gå förbi mig. Men ske inte min vilja utan din vilja. Och i det ögonblicket igen så säger Jesus sitt ja till dig. Jag är beredd att gå i döden för jag är så förälskad i den här människan som jag gör det för. Och det är samma kärlek idag över ditt liv som då från hans håll. Thomas Ledin, han slutar ju versen, eller den sista versen, så sjunger han så här. Släng dig på tåget och kom hem. Jag kommer att stå där på perrongen och räkna varje sekund och minut tills jag får hålla om dig och dränka dig i kyssar. När jag hör de orden så tänker jag på Jesu liknelse om den förlorade sonen, men som också handlar så mycket om den väntande fadern. Han som stod och väntade och spejade, och när sonen kommer hem så springer han honom till mötes och tar honom i sin famn. Det är också ett perspektiv som vi får ha över våra liv, som du får ha över ditt liv. När du vänder dig till Herren så möter Herren dig med en öppen famn och han vill dränka dig i kyssar och säga på nytt, jag är lika hopplöst förälskad nu som då. Så långt Thomas Ledins ord. Men så får vi också bara påminna oss om de orden som bär sanningen i sin fullhet. Hämtat ifrån Romarbrevet 8:38. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Du är älskad av himmelens Gud. Gud välsigne dig.